Oj, jag har redan spelat in jättelänge, men jag märkte inte det. Hej allihopa! Nej men tjenare! Goddagens! Hej! Ja men hej! Tja tja! Hej hej bloggen! Nu sitter jag här med mina vänner och vi ska typ gå ut ikväll och liksom testa. Idag har jag liksom köpt en ny vattenflaska. Den är jättebra för det är så här guldrycka och man kan bara suga och suga. Ja, för det är inte jag alls van vid att suga. Där fick jag till det. Mm. Eller inte till, jag fick inte till det så. Men, Ja, jag hoppas det är bra. Det var väldigt länge sedan. Blöppglans. Jag bloggade och pratade om livet. Hur ligger det till, Mattias? Jo, men tack. Det är bra med mig. Känner du inte att du saknar dina vänner i Göteborg och så? Vänner och vänner... Alltså, de är inte min typ av människor längre. Jag har liksom gått vidare till lite snyggare, lite bättre, lite coolare. Nej, men så kan man tro. Alltså, det här är så kul att sitta och prata med sig själv. Idag har jag ingen smink, ser ni väl? Påsar under ögonen. Mm. Men det blir bättre. Det är inte lätt att vara homosexuell eller bög. Nej, det blir bättre. Mm. Det blir det. Mm. Fast egentligen så undrar jag, är det någon som lyssnar här vid dörren eller? Lone? Nej, det var ingen. Det blir bättre om man är homosexuell. Men hallå, jag bloggar ju. Vad pratar du om mig för? Pratar med Lone, alltså hon är så himla stöd i huvudet. Alltså jag hatar henne, vilken jävla fitta hon är alltså. Åh gud, vilken idiot. Man borde inte umgås med henne, fattar ni eller? Era jävlar! Tyvärr, jag överspelar tröja efter gymmet. Tycker den här bloggen börjar bli väldigt tråkig. Nej, okej, ni kan ju tro att jag är värsta psykfärdigt, men jag har faktiskt ADHD. Och nu har någon sprutat på mig här, känner jag. Nej, nej, men det är kul att ni ser på mig på videobloggen och ta hand om er för fan. Puss, puss. Ha det bra. Nej, men okej, tja, hej då.